Hej allihopa. I denna videon så tänkte jag bygga ett litet projekt där jag visar det som vi har gått igenom i avsnitten tidigare i in action. För programmering är lite så här att det som vi som lärare gör är att vi visar er väldigt många olika verktyg inuti programmeringsspråken som ni sen behöver förstå för att kunna använda det i en kontext, till exempel ett spel eller ett program som ni vill skapa. Och det är först då man lär sig att behärska programmering, när man tar koncepten och idéerna och sätter dem i ett sammanband. Jag brukar säga det lite som så här att lära sig programmering är som att lära sig köra bil. Det räcker inte att man läser teorin och böckerna för att förstå sig på vilka hastigheter man får köra i, vad skyltar betyder och så vidare. Utan man måste också övningsköra för att kunna klara av att ta ett körkort. Det är först då man kan säga att man vet vad det innebär och man förstår vad det innebär att köra bil, så att säga, i trafiken på ett säkert sätt. Lite samma sak är det med programmering. När man lär sig programmering räcker det inte att bara traggla och memorera olika syntax. Syntax är alltså sättet som man skriver programmeringsspråket, reglerna som finns i programmeringsspråket. Så när man lär sig programmering på riktigt så behöver man också öva sig på och använda sig av de här begreppen och verktygen som vi försöker lära er. Och det är det här första projektet som jag tänkte visa, så kan man se hur jag använder mig av variabler och system out print och scanner i ett sammanband för att faktiskt skapa ett program. Och det är när de här bitarna kommer ihop och efter att man har gjort det några gånger, flera mindre eller så projekt, det är då man faktiskt börjar förstå programmering. Och det tar lite tid, så vill jag bara förklara varför jag just nu visar hur man bygger ett projekt. Och ni måste också bygga egna projekt för att förstå programmering. Så då kör vi. I det här projektet så tänkte jag använda mig av variabler, system out print och scanner för att bygga ett litet program som jag kallar för berättelsen. Så det jag tänkte att jag ska börja med är att jag ska faktiskt ändra projektets namn här till just det, berättelsen. Och om vi kommer ihåg sen innan, om man ändrar namnet här så måste man också ändra namnet på filen. Alltså här. För att det ska fungera. Här ser jag också en ny sak faktiskt, och det är att det första jag ska göra det är att jag ska plocka bort den koden som jag har skrivit innan. Och sedan har jag introducerat en ny sak här, och det är någonting här nere som heter to-dos. Och to-dos är sådana här kommentarer som man kan använda sig av, och då får man en liten to-do-lista av saker som man kanske behöver komma ihåg att man ska göra. Det kan ju hända att ni börjar jobba på en lektion och sen så kommer ni bara halvvägs, men ni vet vad ni behöver göra för att bli klara, men ni har inte längre tid till att göra det. Då kan det vara bra att skriva en kommentar och sedan skriva to-do, för då får ni som en liten lista med saker som ni vet att ni behöver liksom jobba klart, så att säga. Yes. Så det jag vill göra, det är att jag vill ställa en fråga till den som använder programmet så att den vet vad som händer. Sen vill jag skapa tre stycken olika variabler som ska hålla det som användaren skriver in. Och sedan ska jag skriva en kort berättelse där jag använder mig av de här variablerna för att den som använder mitt program ska få en personifierad eller personlig berättelse. Det är det som är tanken bakom det här projektet. Så jag börjar
med att ställa frågorna till användaren. Och då är frågorna, eller jag börjar med att skapa variablerna faktiskt. Och den första variabeln som jag ska skapa, det är en int-variabel för pengar. För den som använder det här programmet ska kunna ha pengar. Så då använder jag typen int. Namnet på variablen ska vara pengar. Och just nu så tänker jag inte sätta den här variablen till ett värde. Utan jag låter den vara tom. För jag ska fylla på värdet senare. Och just det här är väldigt viktigt, att man tar saker i ordning som de kommer. Annars så kan det bli väldigt fel inom programmering. Så vi vill ha int pengar. Därefter vill jag ha string namn. Och därefter vill jag ha float pi. Så efter jag gjort detta så vill jag be användaren att skriva in värdena på de här variablerna. Och då gör jag det på det här sättet, att jag först säger system out print, och sen så säger jag var god skriv in hur mycket pengar du har i din plånbok. Och därefter så vill jag säga att därefter vill jag skapa en scanner. Men jag kan faktiskt skapa scannern här uppe, för jag kommer använda den där nere. Så jag säger scanner, läsa in är lika med en new scanner system.in. Så där skapar jag en scanner som heter läsa in, och här nere kommer jag nu att använda mig av scannern. Så då kommer jag säga pengar är lika med läsa in, som då är scannern, punkt. Och här är det viktigt att titta till höger i den här listan. De här olika typerna av data behöver vara samma typ som den variablen som vi söker stoppa datan i. Och i det här fallet så ser vi att pengar, det är av typen int. Och int, typen int, det är ju nummer eller heltal. Och vi vill säga pengar.läsa in. Och nu vill vi inte ta oss next line. För om vi tittar på next line så ser vi att next line är en string. Och string är text eller tecken. Och vi kanske vill, i våran berättelse kanske vi vill att våran vad heter det? Våran skådespelare eller våran person som använder, som får berättelseupplevelsen, han kanske blir rånad. Och då kan vi inte ta bort pengar ifrån pengar, för att det är text i en string. Men vi behöver tänka på att vi vill använda oss av nummer för att kunna till exempel då ta bort lite av användarens pengar. Det kanske kändes lite rörigt nu, men om ni tittar vidare så tror jag att ni kommer kanske förstå vad jag menar. Men vi behöver säga next int i det här fallet. Därefter så kommer nästa fråga. Och då gör jag som så att jag kopierar hela rad 18 och lägger det här. Och sedan så skriver jag namn. Vad heter du? Frågetecken. Var god skriv in ditt namn. Och sen brukar man ju börja med namn, så jag väljer faktiskt att flytta namn ovanför pengar. Och sen använder jag mig av variablen namn. Och säger att namn ska vara lika med läsa in punkt next line. Och då ser vi här på next line att typen är string. Och då ser vi också att namn är string. Så nu är de här samma typ. Next linen är den texten, och den texten lägger vi i namn. Och sen kan ju en användare skriva
hund till exempel som inte är ett namn och det kommer fungera ändå eftersom vi inte har lagt in någonting som hindrar det. Men det spelar inte så stor roll just nu. Därefter i steg 3 vill vi säga pi. Och då kommer vi säga, vi kommer ställa en fråga till användaren här som är hur många decimaler av pi kommer du ihåg? Och vi ser lite vad, hur många decimaler den som använder programmet kommer ihåg. Och då säger vi att pi då är lika med läsa in punkt. Och då letar vi här och då behöver vi hitta någonting som är float. Och då ser vi här next float. Och nu har jag klarat av de tre stegen här. Int, string och float. Och då kan man nog, man kan ju säga, det finns något sätt att markera dessa som färdiga. Men jag gör faktiskt så att jag tar bort dessa. Och sen tar jag bort dessa. Och nu så, och den här, vi har låtit användare sätta värdena på variablerna som vi skapade, den är också gjort. Så nu är det dags för mig att skriva själva berättelsen. Och alla berättelser börjar ju på det här sättet. Det var en gång en människa vid namn. Och här kommer jag använda den här operatorn som det kallas för, plusoperatorn, för att lägga ihop en text med en annan text. Och det är här jag vill använda mig av variablen namn. Och här vill jag ha ett mellanslag för att texten ska bli lättläslig. Och då ser vi, det var en gång en människa vid namn, namn. Och förhoppningsvis då så kommer ditt namn att komma upp här, eller mitt namn om jag nu använder det här programmet. Det var en gång en människa vid namn, vi säger Josef. Han hade, och här säger jag plus, och nu vill jag säga pengar här, plus pengar plus i sin plånbok. Plånbok. Men sedan blev han tyvärr rånad. Och nu börjar det bli väldigt mycket text här. Så nu kommer jag faktiskt att gå ner på den här raden. Och blev rånad. Och här då så säger vi att vi blev rånade på till exempel 20 kronor. Så då säger vi att pengar ska bli lika med pengar minus 20. Och sedan fortsätter vi berättelsen. Så vi fortsätter med flera sådana här system out print. Efter att han blev rånad hade han plus pengar plus i sin plånbok. Det var ju inte så roligt, men han var glad ändå eftersom han kunde. Och nu så går vi ner en system out print till. Eftersom han kunde matte. Matematik och kom ihåg pi som är, och här säger vi då pi. Och sen säger vi snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Okej. Och då har jag skrivit en kort berättelse. Och jag har använt mig av variablen för att personifiera berättelsen.
Och jag ska också skriva ut bildrättelsen och det gör jag faktiskt med de här kommandona. Så då är det också klart. Om vi nu då tittar vad det är som händer här. Så ska vi se. Och det här är viktigt att köra koden hela tiden. Så jag sparar och så kör jag min kod och så tittar jag vad som händer. Då kommer det först, vad heter du? Var god, skriv in ditt namn. Och jag kanske heter Evelina. Och sen, var god, skriv in hur mycket pengar du har i din plånbok. Evelina har 200 kronor i sin plånbok. Och hur många decimaler av pi kommer du ihåg? Här är frågan lite fel. Det kanske var god, skriv in pi. Så pi är ju... Vad är pi nu? 2, nej, 1. Jag kommer inte ens ihåg pi. Vi tittar. 3,14 såklart. 3,14. Sen vet jag inte. 1,4,1,5. Det är många decimaler. Så. Nu fick vi ett felmeddelande här. Och det har nog med next float att göra. Att den inte klarade av. För jag använde en punkt där. Och jag skulle nog ha använt ett komma. Så jag kör om berättelsen. Jag skriver Evelina. Jag skriver 200. Och jag skriver 3,1415. Yes. Så ni ser att om man ger datorn fel tecken så kan det bli errors. Jag råkade skriva punkt innan men det ska ju vara ett komma. Och sådana där saker är bra att göra fel. Om man tittar och försöker förstå vad det som blev fel så ökar man sin kunskap och sin förståelse för hur en dator arbetar. Och det är lite det som är en del av programmering också. Men om vi ska läsa berättelsen nu så kan vi se att det var en gång en människa vid namn Evelina. Han hade 200 i sin plånbok, så här ser vi ett fel också eftersom Evelina kanske är en hon. Men nu har jag skrivit att det ska vara han här och då kommer det att bli så. Vi skulle kunna ha en variabel som var kön där man får skriva in sitt kön och så läses berättelsen. Så den här uppgiften eller det här projektet, det kan man ändra på hur man vill faktiskt. Man kan lägga till jättemånga variabler så att den blir verkligen personlig liksom. Men jag fortsätter. Evelina hade 200 i sin plånbok men sedan blev han tyvärr rånad. Efter att han, och vi kan ju se att jag använde han väldigt många gånger här. Och om jag istället för han hade använt en variabel som hade varit det könet som användaren skrivit in, då hade hela berättelsen fungerat. Och det är det här som är det fina med variabler. Att beroende på användaren så kan informationen och programmet ändra sitt innehåll. Och då blir det rätt. Eller fel. Efter han blev rånad hade han 180 i sin plånbok. Det var ju inte så roligt, men han var glad ändå eftersom han kunde matematik och kom ihåg pi som är 3,1415. Snipp, snapp, snut, så var sagans slut. Och här ser ni då ett litet program som använder sig av det som de här 10 lektionerna innan har gått igenom. Och vi kommer bygga vidare på det här variabler för vi kommer att använda oss av det i all programmering. Så det var projektet berättelsen. Tack så mycket. Hej då.